I denna genomgången ska vi göra uppgiften en musikklass gör en musikal. Tidigare erfarenheter har visat att om priset per biljett är x kronor så säljer man A biljetter där A är lika med 400 minus 2x. Då är det jättebra att skriva ner den där och nöjd inte med det utan skriv också att x är kronor och A är antal biljetter. Så vet du vad X och A står för här? Klassens utgifter är 7000 kronor. Och nu ska vi svara på hur många biljetter säljer klassen om de kostar 50 kronor. Vad är det då som är 50? Jo, vi har ju sagt att X är kronor. Så då så är det X:et vi ska byta ut. Så X är lika med 50 kronor. Och då gör vi det. Då byter vi ut X:et. A är lika med 400 minus 2 gånger 50. Och här gäller det att vi tar rätt räkneordning. Minus eller subtraktionen väntar vi med. Multiplikation går före. Det vill säga vi får A är lika med 400 minus 100. Det vill säga A är lika med 300 biljetter då. För A är ju biljetter, antal biljetter.